Spaning. Ja, trycker ni på lite grann innan då, så att det är lite innan, men lite, ni är lite runt fem då, så att ni kommer upp i spets direkt. Ja, för vi får inte missa sekunder i början. Nej. Nej. Yes. Försöker vi ligga på ett led, eller har ni sagt vid tredje kan man krypa in i klungan eller vad? Nej, vi måste försöka ligga. Det blev... Ja, ja, men alla ligger. Mm. Jag bara försöker cykla. Så jämnt som möjligt. Ja, jag ska försöka säga till vid runt, när man faller neråt runt sjätte gubben, att kicka till. Men annars, den som ligger sexa, den som vet med sig att den är där, skrik till, kicka. För då vet den som är då och som kommer neråt att den kickar till, och så smyger den in i ledet väldigt enkelt. Ja. Vi försöker påminna allihop där. Ja. Absolut. Välkommen. Ja. Precis, vi har det vanliga. Vi försöker täcka för varandra om man är i panik. Vi ska rätta till om det strular. Och så lite segdra upp körningsvatten. Precis. Och så säger vi till när vi är trött. Det är bättre att vi faller av direkt och lägger oss bakåt. Och sen är vi med lite grann. Vi kanske inte behöver gå in i topp någon gång, men kanske kommer fram till 3-4. Det hjälper ju laget fantastiskt mycket. Ja. Då är det 45 sekunder kvar, sen måste man... Ja, det är inte 45 till start. Nej. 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 Antingen pairing mode eller... Ja, man kan väl... Det är bara sluta trampa. Man kan väl trampa ändå, va? I pairing mode, ja. Nej! 2 veckor sedan körde vi det här. Så var det en ny kille som kom in, han har aldrig sett. Och så var han, jag kan fortsätta trampa. Alla bara, nej för helvete! Sluta trampa! 10 kvar nu, ingen trampar hoppas jag. Nej. Ja, pairing mode. Bra, det är lugnt. Ja, det är fan inte lätt när man är ny. Nej. Nej. Fan, det är ju svårt när man är gammal också. Ja. Är det 2 stycken som inte har strumpor i vårt lag? Jag är triatlet. Nej, det där, sånt där måste vi kolla innan. In i garaget. Ja. Ta på några bruna jävla strumpor i alla fall. Vad lång tid har vi kvar till start? 1:24. Hade man kunnat ha håriga ben så hade jag försökt ha det också. Och den här skivan bak vid kassetten också. Nej, den finns inte längre. Jag var tvungen att klippa bort den till och med. Ja, varför tog du inte bara ett verktyg och tog bort kassetten? Nej, men jag har lite problem med kassetten där. Jag hoppas verkligen jag är med här. Var in. Märker. Sen. Men det är inte så långt kvar till start, tänker jag. 50 sekunder. Jag hade varit jätteglad om du var med, Petter. Ja, det vill jag. Ja, tycker. Kör hårt nu, killar. Hårt som du ska. 35 kvar. 30 kvar. 20 sekunder kvar. Ja, de blåser igenom igen. Nej, det blåser igenom. Ja. Det är lugnt. Ja, det är 10. 8. 7. 6. 5. 4. 3. Jävla blå. Kör. Shit! Jag kör bara. All sen. Fan. Vänta. Ja, ah, den bara, jag ska bara stå här. Fan. 1, 2, 3, 4, 5 stycken har vi bara med oss, va? 6, va? Är det 6 stycken? Okej. Okay. Jag har precis startat tävlingen. Är Carl på fortfarande still? Så. Vi är lika med Blomqvist, Jansson, Hagen, Lantz, Allan. Jag är inte med, va? Nej. Jag ser inte mig i alla fall.
Nej, ser ingen bakom heller. Nej, vi får köra killar. Ja. Ja. Två bort. Ja, när vi är ett Rocky Road lite handikapp här. Ja. Vilka var det? Det var Petter och... Karl och Petter är borta. Karl och Petter är borta. Ja, jag har fått upp min Swift-pärna. Fan! Ja. Det har varit enast lite annorlunda killar. Men vi kör på det här nu. Nu kör vi. Upp med huvudet. Kör vi. Jens är med. Jens ligger. Har vi en tvåa. Robert kommer sen då. Ligger jättebra killar. Fan vad skjuts. Bra Jens. Stabilt och fint. Ja då. De andra sitter också jättefint, märker jag. Lillekropa. Hagren kommer. Ja. Efter Hagren då så har du Robert och Jonathan. Kan du klicka till där igen? Bra Jens. Bra kille. Bra fint. Ja, det är helt fint. Bra kille här. Kom i högersvängen här. Här är killar. Robert redo. Jonathan också. Ligger perfekt killar. Ja, Hagren 5. Hagren 5. Robert Holmer. Snyggt Magnus. Kan du klicka till Marius? Klicka, klicka. Snygg ingång där Magnus. Klockan. Rutin är den. Snyggt. Bra Robert, fina siffror på dig också. Kanon. Alla ligger fint med bakom också. Jag försöker jogga i kapp. Ja, det är bra Blomqvist. Kom igen, kom igen. Känner du att det är för tufft? Går du bara upp och vänder där uppe, Blomqvist? Ja, men det är fint. Ja, det är bra. Härligt. Kom lite liten backe här nu till höger. Kom här på den. Bra killar. Kom här. Kicka Robert, kicka. Bra Robert. Bra Blomqvist, rätt. Vem på Blomqvist? Lans kommer, efter Lans är alla. Kicka Blomqvist, kan du kicka till? Sorry Hagen, var lite tidigt där på Blomqvist, men den löser du. Ingen fara. Släpper förbi där nu. Bra snack kille. Bra snack kille. Härligt Johan. Grymt. Allan kommer. Du kickar till alla men det är bra. Det är bra. Gå upp på snyggt led igen då. Så Allan kommer. Vad är ordningen nu? Allan. Ursäkta. Jens, Magnus. Kommer sen. Ja. Gott. Tack.
Det är helt alla. Stäck. Fan vad bra. Så pojkar. Jag vet att det är svårt, men försök att kliva in i ledet, kille. Så ja, nu är det bra igen. Det är som ett jävla långlåg nu, Allan. Det är grönt. Nu äter vi stenen här på sidan om. Allan, 5 sekunder. Lille kommer. Lille Krok efter Lille Krok, så har vi Magnus. Då har vi Robert efter. Tack. Nu kommer vi sista här. Alla, bra, kicka, snök. Bra snack, Blomqvist. Hallett. Svänger omkring här. Ja, jag ser det. Men det är inte mycket du kan gjort. Jag har redan norpat på hela lammkylen. Ja, det är bra. Det var Jens. Det är grymt. Fint. Försök att hålla jämnt där fram, Jens. Försök att hålla jämnt. Tendens till att det dras ut nu, så släpp efter lite, Jens. Lite. Nu är kapp igen, kan vi köra? Kommer vi köra förbi 4 stycken här alldeles strax? Trycker vi till så vi inte fastnar. Kom igen, kille. Tryck. Kom igen. Bra, alla förbi. Bara sista gubben kvar här nu. Han lägger sig ner och kör med oss. Men skit i han, kille. Koncentreras på hållet. Har vi gjort ett byte eller kör Jens fortfarande? Nej. Vad sa du? Magnus upp och kör. Ja. Skit i han som ligger i mitten där bara. Det är strunt. Vi får hjälp av honom också. Oh my gosh, lätt. Efter Magnus sen så har vi Robert och sen har vi Jonathan. Bra jobbat, Robert. Härligt. Ja, Magnus. Tagen är 5. Släpper lite innan backen. Ja, helt rätt. Bra, Hagen. Kan du klicka till, Hagen? Det är klart, vill han ligga där vid 5-2, 5-3, då får han väl göra det, killar. Bra, Robert. Härligt. Glöm inte att dricka. Robert sagt 5. Så, kör vi in i backen. Blomqvist. När Blomqvist är klar så kommer Hagen att ta över. Vad sa du? Ja, vi kör Magnus upp här, tänkte du. Ja. 5 då sen. För du, ja. Jag håller tempot.
starkt, Blomqvist. Jävligt bra jobbat. Grönt killar. Sicka jävla fina siffror jag ser på höger sidan nu. Efter Hagen så kan vi gå in sen i rätt ordningen, så då kommer Lansen då. Med på det, Lans. Bra. Stabilt, Hagen. Stabilt allihop, killar. Snyggt. Det är tufft, killar, men det är tuffast vi har idag. Kom igen. Man får byta Hagen om man vill. Ja, Hagen 5. Ja, gör det. Ja, Lans kommer sen, så kommer alla efter det sen. Det är lugnt, Lans. Det är lite lugnt. För att de kommer smygande fint här bakom dig, Lans. Ja. Lite lugnt fortfarande. Allan också lite lugnt. Jag kommer se till. Smyg på försiktigt där framme. Smyg, smyg. Nu är de fatt, killar. Kör vi igen. Kör vi igen. Bra, killar. Inte mycket kvar nu. Kom igen. Allan sen, så har vi Jens. Magnus. Allan kommer. Lycka till, Jens. Lans. Ja, killar. Har vi långa svängen till vänster, och så ser vi snart målet där framme på kommet. Bra, killar. Alla, slår av lite grann. Slå av lite. Då får vi med Robert på. Släpp efter, Hågen. Så går du med de andra. Kan du bara trampa igen. Trampa. Kom igen. Kom igen, trycker vi på nu då. Så får vi bra på en gång. Snyggt där. Allan, 5 sekunder. Ja. Ja. Jens kommer upp. Ja, Allan. Ja, killar. Häng med ryggen, killar. Kom igen. Kör det den ordningen ni kommer nu. Sen efter det, när vi kommer ner på platten, så tar Jens över. Bra, killar. Alla är med. Härligt. Bra skötmeter också, killar. Skitfint. Vi kommer ha en liten lucka när vi kommer ner. Ja. Jag väntar in Blomqvist, och så han kommer ikapp mig här. Ja. Jag kommer med fart, Magnus. Det är bra snack, killar. Bra kommunikation. Ja. Härligt. Magnus var snabbare. Mycket bra. Bra, killar. Snart utanför regnet. Blir varmt och skönt igen. Kom igen. Bra rulla, Hagen. Då går vi in i vanlig förningsordning. Nu kör vi Jens, Magnus, Robert, Jonathan, Johan, Allan. Okej, killar. Snygga fina led igen. Nu gillar vi det här. Japp. Yep.
ihåg att det blir en liten motluta här på 1% som är ganska lång kille. Bra Jens, fina siffror. Allt. Hur maskin Jens? Kom igen. Bra Jens. Så snyggt! Nu måste jag avancera lite, Johan. Det ser ut så att lilla klockan släppt. Ja. Har vi den gå på? Ja, bra. Jens kanske gör så här att om du har möjlighet Jens, skruva ner din känslighet så vi hör vad du säger. Bra igen, härligt. Sådär. Bra Jens. Perfekt. Grymt led. Vilken jävla sex. Jag vet inte vilken du heter. Sexa vi kör nu. Tappar man. Och jag släpper av lite. Där. Jag släpper av ytterligare lite. Du är stark, Hagen. Ja, kan du smyga igång igen, Hagen? Smyga igång det, smyg sakta fint. Ja, så är det. Säger Hagen 5. Ja. Det är Robert som kommer, sen är Jonathan, Johan och Allan. Kan du kicka? Ja, ja, kicka till. Kicka. Växla direkt. Ja. Blomqvist. Ja. Snyggt. Bra Blomqvist. Det är bra killar. Efter Blomqvist har vi Johan och Allan. Ja. Stabilt och fin. Så jävla starka killar. Hittar kör vi från allt och alla killar. Det är grymt. Fem på Blomqvist. Härligt Blomqvist. Kicka till Blomqvist. Såja, fan vad fint. Fint cyklat. Bra Blomqvist. En kört Blomqvist. Bra lans. Grymt. Fan vad stabilt och fint ni kör. Hade du en liten dropout där? Johan? Mm, såg den. Mm, jag såg den. Bra. Allan kommer. Allan kommer. Efter Allan så har vi Jens, Magnus. Nu kickar du till Lans. Bra. Tack. Våga spela ut det killar. Våga spela ut det mer sällan. Jag vill inte ligga upp i arsle och lukta. Allan, 5 sekunder. Eller Allan. Liljekro kommer. Ja, bra. Allan kan kicka.
Ja, killar. Han. Och så vinger pussen Magnus Hagen in i leden nu. Kom igen. Ja, det är lugnt. Det är bara du som svarar nästan så mycket. Ja. Bra killar. Kom igen nu grabbar. Kom igen killar. Vad har ni kvar nu? 13,8. 13,8. Ja, Lille Kjokfan. Lille Kjokfan. Ja, Hagen kommer. Bra. Efter Hagen så har vi Robert. Jonathan. Robert, hur känns det? Ja. Är det bra? 184 puls. Ja. Säg till om du vill backa ner lite grann. Säg det tid så att vi får med dig istället. Det är jätteviktigt just nu att vi har med på. Tack, Robert. Jag tänker. Bra. Bra, Blomqvist. Bra snackat hela tiden, Blomqvist. Mycket bra. Jag backar ner lite till. Lucka bakom mig, va? Ja. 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 Nu är de i kapp. Bra killar. Bra snack igen. Bra igen. Det är grymt. Det är grymt, hörning nu. Hagen är fem. Ja. Blomqvist kommer. Härligt, Blomqvist. Efter Blomqvist har vi Lans. Allan. Hagen kickar till lite grann nu. Jag vet att vi börjar betrötta killarna. Men försök att sträcka ut ledet. Det blir lättare. Det är bättre. Det är snyggt. Det är bättre. Superstarkt nu, Blomqvist. Bra, Blomqvist. Efter Blomqvist nu så har vi Johan och Allan. Hinner du komma fram, Johan? Ja, men annars så kör vi Allan emellan. Så det är ingen stress att komma fram. Fem på Blomqvist. Jag kommer bakom. Okej, du kommer bakom. Sorry. Kör du, Allan. Allan kan. Allan kör. Allan. Ja. Ja, kör Allan. Ja. Kör Lans efter alla nu då, Ali. Jag tror Lans gillar bilar på gång, så att vi kör igen som Magnus sen ställer. Ja. Ja. Robert, hur känner du dig? Jag försöker i mitten här någonstans. Du försöker i mitten? Ja, okej. Okay. Håll igen lite, Allan. Ja. Du går inte fram och kör de andra ord? Nej, nästa. Ja, nästa. Bra. Ja, vi är med. Mm. Då har vi Jens, Magnus, Blomqvist och Allan i den ordningen just nu. Drick vatten nu sista milen. Tänk, Becker, det är bara en mil kvar. Det är ingenting. Då har vi cyklat hur många gånger som helst. Det är bara njuta sista nu. Allan, 50 sekunder. Bra, Allan. Lidikro kommer. Ja, du får ta fem om du vill. Allan. Bra, Allan. Sista här, Allan. Alla kickar. Kommer en het, Magnus, Jon. Men det är bra. Det är bra att du är het.
Är vi Magnus efter det här och sen så kör vi Blomqvist. Robert, du står över ett varv, va? Står du det? Här är Lille 25. Ja, Hagrun kommer. Många kommer. Vi är så jävla grymma nu. En mil kvar. Kom här, killa. Skitfint led. Grymt. Så jäkla vackert att titta på. Kom igen, loket. Kör vi. Då har vi Blomqvist. Du är redo efter det här? Ja. Bra. Lans, hur känner du dig? Är det okej att ta en förning? Kort? Ja, kort. Allan också. Kör på, va? Ja. Ja, bra. Gå upp och vänd bara om du vill, Robert. Jag vill bara säga Johan. Fan vad starkt det är, Magnus. Ja. Bra nu, killa. Hagrun 5. Hagrun 5. Blomqvist kommer. Bra, Blomqvist. Grymt. Grymt. Bra, Magnus. Kicka, Magnus, kicka. Jag tror de andra kom in på typ 43. Ja. Yeah. Bra, Blomqvist. Nej, förlåt. Jävla jojo idag. Jävla het det här idag, alltså. Jävla het. Jävla het. Ha kraften till slutet. Kom igen. Kom igen, kille. Då kommer Lansen efter det här, kommer gå upp och vända Allan efter det och så kör vi Jens. Grym med av Blomqvist. Snyggt. Fem på Blomqvist. Allan, kan du kanske köra? Kör du, Allan? Allan, kör. Ja, du går fram. Okej, snyggt. Kicka, Blomqvist. Det är bra. Det hjälper massor det där, Johan. Massor. Tänk på det. Sist lands. Bra. Och snack i bollen. Lätt. Lätt. Gillar det. Kan du slå av lite, Allan? Slå av lite, ja. lite. Fortsätt att hålla det tempot så kommer de andra snart igen. Kommer jag. Hej, hej. Jag går upp, Robert. Det verkar ju så. Ja. Röda siffror. Så slå av lite till. Hagen, ja. fall tillbaka lite. Hagen, fall. Ja. Fall. Tack. Även fast du faller så sticker du framåt. Det är ju sjukt. Ja. Alltså jäkla het idag. Ja, vad fan. Han var ju på noll och rullade om ner. Fast ni låg i fyra liksom. Det är märkligt. Jag räcker lufttryck idag. Ja, det är bra. Det är bra, killen. Alla 5 sekunder. Ja. Det är lika uppe nu. Ja. Efter Liljekrok så har vi Magnus. Ja, vare sig vi vill eller inte. Gött, Allan. Nu är du snart sist, Allan. Kicka till, Allan. Kicka. Jens, Magnus, dra ner era siffror till runt 4-9 istället. Vi får inte med oss de andra annars. Ja. Ja.
Liljekrog 5. Ja, Armin kommer. Ja. Kommer vi till den här backen, killar. Jag föreslår att vi går upp på 4-4-2-4-3. Ja. Känns det okej, Fanna? Ja. Bra. Kör vi på det. Magnus har täten. Stabil på 4-3 någonstans där. Då är med oss alla. Så nu har vi en skön nedför, killar. Den är lite platt och sen svänger vi ner tummen. Får vi också en skön. Där kommer vi att trycka till på toppen. Så kan vi faktiskt ner och supertacka i den backen. Sen är det stort sett bara målkant. Kom igen, killar. Nu är det just tempo upp för den här killen. Det här klarar vi av. Det har vi gjort massor av gånger. Kom igen, killar. Alla sitter skitfint med. Bra siffror. Håll dem där. De är med på 4-5 någonstans där, så det går bra. Alla sitter sjukt bra med. Bra, Hagen. Efter Hagen sen. Robert, är du redo eller ska Blomqvist ta? Ska vi köra? Jag hörde inte riktigt. Ska du köra eller inte? Jag kan försöka gå upp. Ja, härligt, härligt. Stark. Bra jobbat. Härligt. Men och laget. Jag trycker på ner för då. Ja, tryck på. Och så släpper jag ner för spacken. Ja, det är bra det. Det är kanon. Så med alla över toppen bara. Och lugna det lite. Alla med nu på att Magnus kommer att börja trycka. 5, 4, 3, 2, 1. Gå, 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 gå. Alla är fint med. Alla är fint. Kanonbra med. Tagen 5. Bra. Ta lite vila nu, killar. Ta vila. Det gör ingenting. Kom igen. Allan, du ligger tyvärr rätt till, så du får köra. Ja, Allan kör. Kom här, Robert. Rätt. Vi går tillbaka till ordningen, så vi kör Allan, Jens, Magnus igen faktiskt. Kör på det. Alla med på det. Yep. Bra. Bra, grabbar. Kom här, killar. Fem kvar under. Allan fem. Allan fem. Ja, Jens upp. Allan. Smäckt Allan. Kicka Allan, kicka, kicka. Sluta knuffas. Sorry. Bra, Jens. Drar du fram till nedför där? Ja. Bra. Kommer Magnus i nedförsbacken och plockar det, eller på plattan. Vi kommer ner och supertackar. Borde vi kunna göra allihop. Får vi några procent mot oss här en liten stund. Men till sist på toppen så kickar vi till rejält allihop, så får vi mycket gratis nedför. Kom igen, killar. Ja, ja. Ja, Jens. Tryck på. Kom igen. Kom igen. Och så hänger vi på allihop. Kom igen, kom igen. Kör vi. Här kan vi supertacka om vi vill. Det är superbra, Jens. Kom igen, killar. Grym uppkoppling. Bra där. Hagen, kör. Nyskrev. Fan. Här kommer vi bra fart, killar. Härligt. Fick mycket gratis i den här. Bra jobbat. Bra om de gick in på 40 kanske. De hade 3 minuter. Det då. Efter Hagen, Robert, gör ett försök. Ja. Ja, Robert är med. Härligt. Efter Robert Blomqvist. Redo? Ja. Härligt. Så ska vi höra. Jajamän. Gå upp på bandet. Hagrin 5. Hagrin 5. Det är bra, Magnus. Det är bra.
Robert går upp. Blomqvist igen. Bra Robert. Håll i. Kom igen nu. Det är inte så mycket kvar nu, så nu kan vi faktiskt ge allt och sen kan vi droppa. För nu räcker det med 4 inkillar. Avstånd. Jag kommer. Bra Blomqvist. Härligt. Bra jobbat, Jonsson. Härligt. Fan vad tajt. Det är inte mycket kvar nu. Kom igen. Så jävla starka. Grönt Blomqvist. Efter Blomqvist. Då ska vi se. Allan ser redo ut. Ja. Det är bra. Lans och Lima. Blomqvist. Ja, Blomqvist. Bra Allan. Smyg, dra upp nu Allan. Picka Blomqvist. Bra Allan. Bra smygning, härligt. 2 kilometer. Kom igen killar. Kom igen nu sista gubbar, bra jobbat. Bra Allan, bra förning. Efter Allan så Jens Magnus. Bra Robert, jävligt bra jobbat hela varvet hem. Fortsätt in i mål bara, det är grymt. Push backen nu då. Ja. Kom igen nu gubbar. Kom igen killar, håller vi. Kom igen nu. Fortsätt. Kom igen nu. Bra Hagen, kom igen Hagen. Kom igen nu. Kom igen nu då. Bra Allan. Härligt. Jens kommer, gör ingenting. Lite grann den som känner sig stark när det går liksom killar. Så det går inte för hårt så vi får med oss åtminstone 4. Det räcker gott. Bra killar, bra flås nu. Bra stånk. Lite gubbstånk, det gillar vi. Kom igen. Lille gruppen. Hagen kommer. Ha bra Hagen. Rösten kvar i alla fall, kom igen. Alla, du kan ge mig lite mer skrev nu sista. Nu då. Kom igen nu killar. Det är bara höger och så runden runt och sen är vi nästa nivå. Kom igen killar. Bra Hagen. Vi får med oss alla. Jajamän, alla sitter bra med. Bra, jag kan gå på bara nu. Jag kommer. Nu kör vi bara. Kom igen killar. Vi ska orka gå nu. Kom igen killar. Vi ska orka gå. Kom igen killar. Sporta. Kom igen killar. Så mycket vi bara har nu. Kom igen killar. Upp med rött. Kom igen nu. Rött vill jag säga. Kom igen killar. Grym! Ändå glas. Kom igen Hagen, bra Blomqvist, kolla! Fan vad starkt! Oj. Grymt killar! Oj. Bra jobbat! Det låter lite grann som en orgi, men... Ja, då kör vi. Fy fan, bajsa ner mig. Ja, det förstår jag. Fan vad ni har kört då. Jätte. Men vad han kör det. Ja, det är grymt kört till det här. Ja, fan vad grymt. Första lite här. Ja, det är skit. Ja, vad goa pannbenen nu då. Ja, fy fan. Ibland är det bättre sätt, killar.
Ja, det är fantastiskt. Tack, jobbat. Är det någon som har tiderna? Nej, jag har inte kollat. Jag kan kolla alla tjänster. Ja. Ja, min Garmin säger 172 timmars vila. Alltså, du har ju jag står för vid startet på minuter efter, alltså man har en viss tid start på. Vad grym man är! Shit, vad ni kör det! Ja, riktigt man, bra gubbar! Alltså, jävlar! Så det låter ju så mycket så Hanna kommer aldrig våga köra TTT nu. Jag kom in i gruppen här, åtta grupper som bara sitter och stonkar. En gruppstonk. Verkligen gruppstonk. Vad var kul. Vad är lite bra? Fantastiskt. Ja. Tror det. Kändes det bra i alla fall. Ja, shit, vilka siffror du tryckte, Magnus. Ja, Magnus är ju för fan helt otroligt. Ja, fan vad du höll framme länge, Magnus. Ja. Det var Liljekroks hetsande innan. Och så blev han framför mig hela tiden, så det var inte annat än att jaga. Kände jag? Ja, samma. Vad sa du? Hade ni flit i körningen? Ja, men det tycker jag. Jag tycker vi går på led väldigt mycket. Ja, som jag vill ha alla positioner hela tiden, överallt. Alltså, ja. Hagen, han var ju längst bak. Gör oss alla när han åkte fram. Och han bak igen. Hittar han upp alla luckor. Ja, här då. Jag säger hej då till streamen, tack för att ni kollade. Yes. Ha det gott. Ha det gott.